Första gången jag säger fel idag. Hulta. Hon gick förbi nyss, men inte träffat honom. Vi kan köpa i lunchen. Malte och Lea inte heller här. Nej. Finns det... Filmar du? Shoppar och sånt i lunchen kanske? Vart är lunchen? Där uppe. Ja, det finns det. Let's go. Julian. Ska vi kolla vad Lea och... Nej, Tulla kommer här. Kanske går upp på typ längre. Nej, det är bara en bra. Vad är klockan? Klockan är Ojsan. Like it's self-fulfilling and it's selbstverständlich. So I don't know what yeah, so since I speak a bit of yeah, well, it's just I don't speak well enough to understand speech. No, I also don't understand
She was 87 years old. Germany is already I mean, some people are using the word of it. Yeah, of course. Sorry? Är du sömnig? Yeah, the ones that go abroad. Det är liksom en simman och det går ut. I mean, if you go to a German bakery or something. I mean, it's not horrible. Number 2. Number 2. I think it's like Yeah, I saw him earlier, but I'm glad that I'm not there. Har ni match efter här? Alltså inte direkt efter. Varför inte? Schemat är så. Är det någon du vill ha? Ja. Jag hoppas jag. Are you invited your Norwegian friends or how do you? No. I don't know what they're thinking also. They are from Oslo. Okay. So I know them. I was sick for a week. Then I now don't get it. Yeah, I mean, my time is okay. If I in the water. Ni någon som har några klubbpaddlar då nu? Eller paddlar som man blir så mindre om så att säga. Man kan låna ut på tåget. Alltså om det är något lag som de skulle in. Jag får låna den på. Jag kan få min på också. Man har lite paddlar som saknas. Så är det min som står. Nej, det Det är väl inte mot Inga problem. Är det här Team Göteborg? Ja, tack så mycket. Ingen tusen tack. Så hade det en minut sen bara, du får honom i kudden. Så vi bara gick hon iväg. Det är väldigt Det är verkligen din talang. Du har inte
kompenserar inte för smärtan det var på. Nu när jag väl är på plats. Ja, vi gjorde det. Ja, jag fick säga 2 stycken senaste. Bra Arvid! Nu får vi ha en kör sen om bra Arvid när någon annan gör mål. Bra Arvid! Nu är Arvid duktig här alltså. Man har väldigt kontrast mellan Moa bara. Bra Arvid! Bra Arvid! Är du skicklig? Jätteskicklig. Så pass skicklig så är det små därför är skickliga därför att de har för Ger du mig konsent att försöka cykla dig så det blir arresterad? Säg ja, Maxi lägg av. Nej, det kommer bara bli dåligt. Jag har inte blivit glad att göra det. Jag måste ha så här konsent. Akta dig så inte drar av det på soffan och ner i precis. Det är en sak som berättar som du har. Det är en sak som har väldigt stor. Man får bara hålla sig. Jag hatar det. Jag har mina kompisar som har satt om. Jag har en kompis som är här. Tyskarna, de är garanterat jobbiga. Ja. Tyskarna är jobbiga. Vilka tyskar? Det finns bara en tyskare. Jag har inte spelat mot dem, så jag vet inte. Är det Arvid som drar igen eller? Bra Arvid! Bra Arvid! Bra Arvid! Nej, jag Ja, men jag glömmer så jävla mycket grejer. Det är jävla konstigt.
Nu tror jag det. Jag kommer tillbaka till De var ju redan sina kökar. Jag bara, ja, vi har ju inte helvete. Det var att cykla tillbaka. Du tror bara att det är jag kanske har du har så mycket skratt. Vad vill Bra Arby! Har ni någon hjälm och bensiner kan man hjälpa? De ligger på samma plats. Vi är 3 i min i alla fall. Och 7 på den andra. Men ibland vill man ta. Minns du när det stod 2-2? Nu står det 6-2. Det var det konstigt på en kväll. Nej, Men det var i halvlek. I halvlek stod det 2-2. Nej, det stod väl 2-1 stod det. Stod det 2-1? Ja. Sen så gjorde Linköping 2 stycken snabba och då ledde de alla. Sen började de bonka. Jo, jag kramar inte mig. Vad betyder det andra? Det som de gör där. Vad betyder det? Det här. Han gjorde så här. Det betyder holding. Man får inte, det är typ att man tar på någons hand eller något sånt. Ja, holding. Eller om man lutar sig mot någons kanot så är det också holding. Men de ser aldrig det här. Det är svårt att säga. Nej, det är det inte. Det är lite lättast att säga.